Hallå kompisar, välkomna till en ny vlogg och välkomna till Central Park. Jag favorerar det här nu, jag har precis gått in. Jag har precis gått in från den östra sidan av Central Park och kolla på det här. Ser ni hur magiskt det är här? Det är helt magiskt. Alla träd är liksom orangea. Det är så fint. Jag vaknade klockan 8 och jag kände att jag ville gå på en lång promenad. Så jag bara satte på mig lite varma kläder och nu är jag här i Central Park. Och jag ville ta med er för att det hade varit synd om ni inte fick se det här magiska höststunden i New York som det är just nu. För att det är verkligen magi. Det här är min favoritbro, förutom den första då som jag visade er nyss. Men alltså, den här bron är så magisk och alla träden speglar sig. Alltså det är verkligen som en tavla. Jag går alltid samma rutt när jag går i Central Park för att jag tycker att det är så vackert. Kolla, va? Helt magiskt. Det var verkligen världens bästa start på dagen. Bara promenera runt i Central Park, titta på människor, vara omringad av typ orange, röda, gula löv. Alltså det var verkligen som en saga, helt magiskt. Och jag har haft så sköna kläder, när man har satt på sig så här helt rätt kläder. Man känner att det inte är varmt, inte för kallt. För idag vill inte jag ha jacka, så jag har liksom, det här är dagens outfit. Skorna är naked, den här västen är jättefin. Den är också från Naked. Och den här halsduken är det jag älskar mest. Vänta. Ser ni? Alltså magi. Handduk. Halsduk. Den här videon är faktiskt i samarbete med Naked. Och med min kod Jorge30 så får ni 30% på allting på Naked. Förutom rean. Och det här är liksom en pre-vip Black Week. Ni heter Black Week Starts. Med min kod så får ni lite förhands visning helt enkelt. Så att jag kommer länka allting jag kommer på med den här videon i beskrivningen. Och då får ni alltså hela 30% på Naked. Så passa verkligen på för att deras tidigare Black Weeks reor har allting gått åt så fort. Men alltså den här sjalen, köper ni inte den då blir jag arg. Nej jag skojar. Men alltså ni vill ha det här. Man vill bara ha den här. Den är så mjuk och gosig. Och västen är superhärlig. Man kan ha den liksom på skinnjacka eller som jag på en stickad tröja. Bara jättemysigt. Så nu ska jag promenera runt här och bara njuta. God morgon hörni, det är en ny dag här i New York. Jag dricker mitt morgonkaffe och jag har på mig alltså världens mysigaste sätt. Alltså jag måste typ backa. Ser ni det här? Hur mysigt? Jag är också ifrån Naked, alltså jag kommer här nu varje morgon så jag fick hem det. Men alltså det är så skönt och snyggt och mysigt. Och det är sånt här loungewear som man kan ha, ni vet, om man vill ha på sig loungewear men ändå gå utanför dörren. Utanför dörren. Då kan man ha på sig det här. Anywho, här sitter jag i vårt lilla kök, i vår fina lägenhet som vi snart kommer flytta ut ur. Det är typ lite ripp alltså. Jag sitter och planerar i min lilla planner. Jag har skrivit upp allting som händer i veckan. Idag är det ju onsdag. Och jag njuter så mycket av min kaffe. Har ni också så här en kaffekopp som är er favoritkaffekopp? För att jag har, den här muggen är min favorit. Så att när jag dricker kaffe då måste jag alltid ha den här. Så även om den är disken och det finns 10 andra koppar, då kommer jag diska den här och dricka kaffe ur den här. Jag tänkte att jag ville uppdatera er lite om mitt dejtingliv eftersom att så många är nyfikna. Men jag dejtade ju en kille ett tag som jag pratade lite om. Men det har typ runnit lite ut i sanden. Det var inte riktigt kanske det jag sökt efter, kände jag lite. Så då gick jag på dejt med en annan kille.
Varav jag fick reda på dejten att han var 35. Och då kände jag faktiskt lite, aj. Det är kanske lite väl gammalt. Fattar ni? Alltså när han föddes var han liksom 13 år gammal. När jag var ett spädbarn. Så att jag vet inte riktigt heller. Jag har typ ghostat honom lite hemskt faktiskt. För han verkar vara en jättetoppig kille. Men jag kände bara, alltså det var lite för gammalt. Alltså min gräns går faktiskt i 32. Och då är det liksom ändå gammalt. För jag är ju 22. Så jag vill helst inte ha någon som är över 32. Känner jag. Men den här killen var en jätteduktig businessman. Och liksom charmig och så. Men jag kände att nej. Kanske lite gammal, eller? Om ni såg min förra vlogg så såg ni att vi var på den här Halloweenfesten på Kid Cudi och det där. Och alltså det var så sjukt hörni. Alltså när vi kom in var det security guards. Alltså typ 20 security guards. Och man behövde gå igenom, ni vet, såhär, som på flygplatsen. En sån security när de skannar hela kroppen liksom. Så att det var väldigt såhär, man blev nästan nervös. Man bara, jag har inte med mig några konstiga vapen, okej? Okay? Men tydligen var ju Zac Efron där. Och han har ju crushat på sig när man var liten liksom. Jag såg inte honom. Det var väldigt mycket folk. Men hade jag sett honom så hade jag gått fram och förmodligen börjat sjunga på någon High School Musical låt och hoppas att han skulle vara Troy Bolton och att jag var Vanessa liksom. Hej Siri, hur gammal är Zac Efron? Jag hittade det här på webben om hur gammal är Zac Efron. Ta en titt. Okej, jag sa ju att min gräns går 32, men Zac Efron är 34, så det är undantag. Undantag. I alla fall, idag är det då onsdag och jag ska snart promenera till Tribeca för att jag ska möta upp mina tjejkompisar på lunch. Vi ska möta upp Mickey, Isabel och Julia på lunch på Bubbies, som är till mina favoriter här i New York. De har de sjukaste pannkakorna ever. Men det är inte pannkakor jag är sugen på. De har en jättegod sallad också som jag är sugen på. Så det ska vi göra och sen ska vi plugga, jag och Mickey, på ett jättemysigt café som ni har sett i mina tidigare vloggar som heter Maman. För vi har lite, eller ja, vi har ganska mycket skor den här veckan. Som jag dock redan har betat av för att jag har varit duktig på att planera den här veckan. Okej, men jag tycker att ni, du och jag som tittar ska figure out vad jag ska på mig idag. Som vanligt, kolla alltid vädret först. Det ser ut som att det är soligt idag, så det är härligt. Soligt och det är 12 grader, vilket innebär att man aldrig vet vad man ska på sig. Men vi ska försöka figure out det. Du och jag. Så att vi testar lite olika alternativ nu då. Jag såg att några av er ville se min garderob. Och jag har faktiskt reorganiserat här. För att, alltså hörni, i min nästa lägenhet, prio 1 för mig är fucking stor garderob. För att, kolla. Jag får inte in en hand här. Alltså, det är mission impossible. Och ni ser ju, jag tror att jag äger typ 200 byxor. Kan det vara 100 byxor i alla fall. 200 var lite överdrivet. Men då har jag också stoppat hälften av mina kläder under sängen för att det får inte plats. Men här har vi då organiserat lite trevligt. Det är ett ett organiserat kaos. Om man kan säga så. Och nu ska vi då figure out what I wanna wear. Jag vill ha de här byxorna. Men jag ska försöka få ut dem. Jag ska försöka få ut de här byxorna. Det är ett par typ blåa cargo pants. Blåa, gråa, mintgröna. I don't know. Det kan vara ett option. Okej, så det här är cargo byxorna på. Alltså de sitter så snyggt hörni. Alltså de är så snygga. De går liksom ner hela vägen. Det är liksom verkligen center waisten. So I'm kind of obsessed with these pants. Cargo pants är verkligen trendigt nu. Jag har bara parat det med en vit body. I sådana fall skulle jag bara kunna kasta på mig en kappa till. Så att det skulle jag kunna ha på mig idag. Men jag har en annan look som jag kanske känner lite mer för. Vi får testa. Jag skulle också kunna köra på det här. De här bootsen, by the way, är to die for. Alltså jag har använt dem så mycket. Och alltså, no joke. En av KD har de skönaste bootsen på den här planeten. Alltså jag har ett par andra jättedyra boots. Som inte alls är sköna. Men alltså deras skor är inte bara snygga. Och affordable, de är fruktansvärt sköna. Men det här skulle kunna vara ett option. Och då att jag kastar på mig en sån här halsduk. För att det kan ju bli lite kallt liksom. Och den här hade jag ju på mig häromdagen. Så skulle jag kunna köra. Jag har också denna klänning som jag älskar. Alltså den är så snygg. Man kan sippa upp och ner hur långt man än vill. Hur mycket man vill visa. Jag satte bara en liten tråd i midjan så att den ska bli lite tajtare. Och då hade jag också kört på samma boots. Och för att hålla värmen hade jag kastat på en sån här, eller ja, den här bruna halsduken som jag älskar.
Men jag vet inte om det är lite kallt. Men det skulle kunna vara ett alternativ. Det här är ju en knitted dress. Nu tog jag av mig västen och bara satte dit ett brunt bälte som också är från Niker. Och då skulle jag kunna ha den här sjalen till bara för att den matchar ju med bältet. Jag vet inte, det lutar kanske mest mot det här. Jag tycker typ att det var en vibe. Och sen har jag bara gjort en jättestram tofs, eller knut, med de brillorna. Jag önskar att ni kunde hjälpa mig att rösta. Jag vet att Micke sitter här inne. Jag ska mäta upp henne, ska vi gå på lunch. Ska vi se vad han är någonstans. Sådär. Kolla på henne, pinglan. Good day. Hej. Hej. Du Micke. Ja. Hur mycket ovänner är vi för att vi ska flytta isär? Jag är så sur på Louise. Jag är så arg. Så jag var tvungen att separera. Vi var tvungna att flytta ifrån. Alltså du förstår inte, alla har gått mad. You guys are mad. Men jag tror att det är kul. Ja men det är ganska, ja precis, men det är ganska sjukt också, för det är så många som är intresserade. Ja. Och så är man så här, någonting behöver inte ha hänt. Nej, alltså, men vi är redo för ett nytt kapitel liksom. Ja, men alltså det har verkligen inte hänt någonting. Och alltså det är verkligen inte så här, vi har inte haft någon dispyt eller så, utan nej, allting har varit bra. Oj, vad just varit så. Men vi, som du säger, ett nytt chapter. Precis. Och vi kommer ju hänga lika mycket ändå. Exakt, exakt. Bara att vi ska använda middagen för varandra. Vi lovar liksom bjuda över till middag. Man kan så här, ja men du vet, det blir bara en helt annan sak. En helt annat liksom, en helt annat kapitel. Men ändå så kommer vi typ bo på varandra. Exakt. Känner jag. Ja. Mm. Alltså jag kommer fortfarande vara lika klänk mot Micke liksom. Tror inte någonting hänt. Alltså tror inte ni, jag tror inte att ni är bra med mig. Det kan ni fet glömma. Det kan ni fet glömma. Nu ska vi till Babbis och käka lurre. Hej! Hej! Hey. Ja. Såja. Näten i alla fall. On another note. Då ska vi se här, dagens outfit, vänner. Jag visade lite det här hemma tror jag. Vi har det här, allting är för liket. Bootsen. Den här knitted tröjan. Klänningen, det är en klänning. Skärp. Halsduken som jag är besatt med. Min gudkörska, men. Glöm inte min kod, Korpi30 fälla 30%! 30%! Avtänken allihopa, allihopa! 30%! Ja, så tack för att vi är klar. Men vänta, är det en klänning? Ja, det är en klänning. Va? Ja. Vilken storlek har du då? Berätta. Jag tror att jag har, i allting så brukar jag ha, jag tror att jag har S i den här dock. Men jag brukar ha XS, 34, 32, XS eller S. Bra! Alltså det här är den godaste salladen jag äter i New York. Det är rainbow med kale, avokado, chickpeas, sweet potato, feta ost, fries. Julia äter någon veggie chili. Gå. Isabella kör samma som jag och Micke kör någon, och det där vet jag inte riktigt vad det är faktiskt. Vad är det där för någonting? Huevos rancheros. Jag är en partylira. God morgon hörni, det är en ny dag här in the city. Det är torsdag och jag ska gå till skolan för jag har corporate finance klass. Så jag ska välja vad jag ska ha på mig. Och jag tänkte att ni ska fänga med på den här processen. Jag får med min dröm i morgonrock. Den här har ni verkligen sett, om man säger så. Och jag tänkte att jag vill ha ett set ifrån ni. Det finns ett skitsnyggt set med ett par kostymbyxor med matchande kavaj. Idag är det lite varmare, det är typ 15-16 grader. Och jag ska ha mössa för att jag har tvättat idag, så jag ska ha mössa på mig idag. Men så att ni inte tror att jag går runt med så här lite halvsmutsigt hår. Alltså mitt hår blir så mycket mörkare när det är dags att tvätta det. Anywho. De har också den här fina hearttoppen som jag tänkte kanske ha till. Jag ska kolla vart jackan tog vägen. Micke ville låna kavajen. Så därför så var den i hennes rum.
Alltså hon skulle låna den en annan dag. Men jag ska testa det här. Så vi gör en liten transition. Så det här är hearttoppen. Älskar, finns i massa färger. Och sen så byxorna. Alltså de är så snygga. Det är bara ett par såhär beige kostymbyxor som går hela vägen ner. Och det här är då en matchande blazer. Jag tycker det är jättesnyggt med den här färgkombon. Typ lite, jag brukar kalla det lyxgrön. Jag vet inte, jag tycker att det är lite lyxgrön. Jag vet inte vad det här är för färg. Men den här är skitsnygg för man kan liksom, det där är liksom ganska nice. Men jag är rädd att det ska vara lite kallt. Så jag funderar på om jag ska stänga kavajen och kanske kasta på mig en väst på. Jag skulle kunna ha en så här idag. Det är typ ganska nice. Jag ser ut som att jag har jättemycket kläder på mig. Men jag tycker att det är skönt för att det är varmt. Och där så har jag liksom kostymbyxorna till. Jag tycker typ att det kan vara lite nice. Okej hörni, här är dagens outfit. Jag har svarta glittriga Converse. Min coachväska. Kostymbyxor. Layering. A lot of layers going on here. Så att det här är dagens look. Och nu så ska vi till skolan. Ni ska vänga med. Vi ska på corporate finance. Jag älskar corporate finance. Nej men det är faktiskt kul med corporate finance. Det är bara en tuff kurs. För att det är väldigt mycket räkna. Och så. Alltså det är så kul, alltså jag löste precis en homework. Alltså, Micke har varit nöjdare. Micke garade mig för att alltså jag var så nöjd. Alltså jag kände mig som Einstein. Ni är Einstein. För att det är då corporate finance. Ja. Vi snackar inte vanligt, vi snackar corporate finance. Ni fattar ju svårt det är. Okej, nu ska vi käka lunch. Puss puss. Okej kompisar, jag sitter och äter en spicy tuna med avokado från Joey's. Jag pratar med Sara på halvtisdag, dricker en grön juice. Och jag ska på visning på en lägenhet nu i West Village som ni ska hänga med på. Adressen är magisk, lägenheten är liksom fin. Det är två rum, alltså vardagsrum, kök, sovrum, badrum. Så ni ska hänga med på visningen, men jag måste äta fort för att jag ska lite. Okej, så jag tänkte bara berätta lite snabbt att här är West Village. Som är mitt absoluta favoritområde i New York. De har så nice restauranger, barer, det är bara supermysigt. Så lägenheten ligger på den här gatan och nu ska vi kika. Jag kände att jag åt så fort. För jag var så stressad. Mm. Jag tror absolut inte var sen. Men det var jättegott, jag äter ju alltid spicy tuna avokado på Joey's. Alltså typ 6 gånger i veckan. Jag är deras bästa kund, jag borde få ett VIP-kort. Jag får rabatt varje gång. Mm. Men, nu ska vi kika. Det måste ju vara här. Kan det här vara ingången? Då dör jag. Är det här så flyttar jag in. Här är det. Okej, då flyttar jag in. Okej, så man kommer in här. Nu vet jag inte varför det är pappmarken. De renoverar väl. Men det här ljuset, hörni. Det här är magiskt. Och utsikten. Gud, vad trevligt. Jag älskar det här valvet. Det enda är att det inte är jättemycket closet space. Jag älskar den här fireplace. Man kan ställa massa ljus där, det är gulligt. Och jag gillar att det är ett fönster där. Men de har typ ingen closet space. Här är köket. Det är väl det som jag känner lite så här. Hjälp mig. Men jag menar, så illa är det ju faktiskt inte. Badrummet är bara lite gulligt. Det är bara lite New York-igt. Jag gillar inte riktigt badkar. Det tar mycket plats, men ja. Så, ser ut. Jag känner att jag gillar den här lägenheten väldigt mycket faktiskt. Alltså jag känner hörni att det här är typ min lägenhet. Alltså jag känner att här ska jag bo. Kolla på det här. Kolla fönstren, högt i tak, utsikten. Alltså, jag vill bo här. Jag kommer göra en application på den här. Jag hoppas att jag får den här. Alltså jag ber till allt. Alltså jag är kär. Jag är kär. Good morning everybody, it's a Friday, we were at this event igår. Vi var på ett event på en vår killkompis öppning av hans butik. Så att det var asnice, så lite gossip. Nej, det var lite sjukt.
Den var väldigt vacker tyckte jag faktiskt. Men nu ska vi i alla fall på brunch. Det här är dagens look. Det är lite kallare idag. Jag har på mig min byxorna ifrån Nike. Jag har på mig bara den här. Face bucket hat. Alltså väldigt oklart. Jag är en sån här människa som jag vet inte riktigt om jag passar i bucket hat. Men det är typ snyggare utan scarfen. Men ja, det är ju kallt. Så att sometimes you gotta do what you gotta do liksom. Vi ska möta upp istället. Vi ska gå på brunch på ett ställe som heter Wild som inte varit på innan. Vi gillar ju att checka av restauranger. Så lägger vi upp det på vår maps, på Google Maps. Så checkar vi av allting. Så kan vi se vart vi har varit. Men nu ska vi i alla fall dit i glutenfri restaurang. Nu går vi i alla fall på brunch. Hej! Thank you. Oh my god, jag dör. Jag orkar inte. Jag har beställt in en truffle pizza. Allting på restaurangen är glutenfri. Vad beställer du för någon? Mediterranean utan sausage. Oh my god, det är så mysigt här. Kolla utsikten, det är liksom över West Village, det är höst. Mickey har joinat, Estelle det här, hela gänget är samlat. Woo! Louise. Så cool jag ser ut hörni. Nu skäms så mycket. Alltså jättecool jacka, det är mycket sämre. Men tillsammans med den här furry bucket hat, jag vet inte vem jag ser ut som. Det här är något konstigt. Mix of Faye och Mickey, det är det som det är. Med cargo pants, snälla. Vi ska till Magnolia Bakery nu. Och som ni säkert vet, det är jättepopulärt. Det är café där man har sjuka cupcakes och... Joops! Så det var sjuka cupcakes och jättegöda kakor. You just have to know. Så nu ska vi in och köpa en cupcake. Jag får, weirdly enough, så får jag something crazy. Cupcakes ska jag lite hangover. Så join! Vad står det här bara? Jag kommer inte ihåg att köpa och kolla cupcakes. Mamma sa till mig att jag absolut inte får prata engelska i mina vloggar för att, eller svengelska, att jag slänger in engelska ord för att då låter jag så här lite dum typ. Så att vi ska försöka undvika det helt enkelt. Och jag har köpt, visste ni att hon sa det till mig? Jag har varit på Magnolia Bakery och jag har köpt så att ni ska få se. Och jag har varit sugen, alltså jag har haft en craving när jag var lite bakis så att jag ska äta så här typ cupcakes, jag gick lite random. Okej, första saken jag har köpt är, jag har så mycket kläder på mig, det är en chocolate cupcake. Aldrig lunchstund. Okej, nu ska vi smaka. Jag gillar little cupcake shops gluten-free bättre. Gör du? Oh wow. Nej. Vad tycker du? Men det var för mycket frosting. Nej, you cannot have too much frosting. Nej. Det var min första, min lilla cupcake. Jag kan verkligen se det väldigt. Ja, nu ska du se. Alltså, de står här och tittar på mig. Mina små flickor. Kolla på det. Vänta, kan jag ta upp den? Eller ska jag låta den vara här? Nej, men låt den vara. Det är en liten pie. Okej, det här är en red velvet cheesecake. Och jag visste ni det, men red velvet är typ bara tydligare choklad. Ja. Nej, det visste jag inte. Det är food coloring. Det är bara food coloring. Så det är inte någonting rött i. Filmar jag det nu? Jag fick inte, jag ska ta sådär jättestor. Kolla. Stop it. Okej, 1, 2, 3. Oj, fick jag tunga först. Oh my god. Mickey, kom. Gott va? Eller? Men varför smakar det vanilj? Okej, men hörni. Glöm inte min kod, KORKO30, för 30% av NECKER! Och skynda er innan allting tar slut. Och jag ska sitta här och äta mina pastries. Gud, det är lite långt ifrån. Nu ska jag äta min cheesecake och min cupcake. Jag var så jävla... Så ses vi i nästa vlogg. Tack för att ni har tittat, ni är bäst. Puss.